Välkommen att fira gudstjänst andra söndagen i fastan här i Hisult kyrka. Vi ber. Gud, du möter oss med välsignelse och helar oss när vi söker dig. Gör oss uthålliga i hoppet, hängivna i kärleken och fasta i tron. I Jesu namn. Amen. Så får vi överlåta oss till Gud i bön. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Temat andra söndagen i fastan är den kämpande tron. Jakob hade fått uppmaningen av Gud att vända tillbaka till sitt land och sin släkt. Men det skulle innebära att han var tvungen att möta sin broder Esau, som han lurade att byta sin förstfödslorätt mot en tallrik linssoppa. Första Mosebokens 32 kapitel, verserna 22-31, handlar om hur Jakob brottas med en man genom natten tills dagen grydde. De var jämnstarka, och när mannen såg att Jakob inte kunde besegras slog han till honom på höftbenet. Men Jakob släppte honom inte.
Jag släpper dig inte förrän du välsignar mig. Efter han sagt sitt namn sa mannen: ditt namn ska inte längre vara Jakob utan Israel, ty du har kämpat med Gud och människor och segrat. Jakob fick inte veta mannens namn, men blev välsignad. När Jakob gick från platsen haltade han på grund av sin skadade höft. I en del kamper kan vi bli kantstötta och en del följer med oss som en påminnelse. Men om man som Jakob får Guds välsignelse, vilket Jakob var övertygad om att det var Gud som gav honom den, då kan vi bära den påminnelsen med högt huvud. Jakob kallade platsen där kampen ägde rum för Penuel, ty, sa han, jag såg Guds Gud ansikte mot ansikte och ändå skonades mitt liv. Den som fortsätter läsa i kapitel 32 får se hur mötet med brodern går till och att det blev ett försonande möte. Jakob trodde att Esau skulle hämnas på honom, men istället kastar han sig om halsen och kysser Jakob. Vilken vändning! Ångesten inför mötet vänds till glädje och fred med sin broder. I dagens evangelium från Matteus evangeliets 15 kapitel, verserna 21-28, får vi veta att Jesus lämnat Genesaret och begav sig till området kring Tyros och Sidon, motsvarande dagens Libanon, för att dra sig undan. Där vädjar en kvinna för sin dotter som är svårt prövad. Först svarar inte Jesus, men hon ger sig inte utan fortsätter sin vädjan. Samtalet som följde visade på kvinnans tro, och Jesus säger till sist: kvinna, din tro är stark, det ska bli som du vill. Från den stunden var hennes dotter frisk. Ibland gäller kampen vårt eget liv eller situation, och ibland gäller kampen någon närstående. Dagens texter vill uppmuntra oss att hålla ut i vår kamp och inte ge upp vårt hopp om bönesvar och en förändrad situation. Gud som skapat oss vet vad vi behöver och vill ge oss av sitt goda. Kanske kan vi se tillbaka på vårt liv och se hur Gud har vandrat med oss och burit oss när vi själva inte orkat gå. Ja, till och med i dödsskuggans dal är han med och stöder oss med sin käpp och stav. Amen. Jesus vandrar.
Nu får vi gemensamt stämma in i vår kristna trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi får förenas i förbön för oss själva, varandra, vårt samhälle, kyrka och värld. Vi ber. Gud, vår hjälpare, tack för att du vill ge oss tron som en gåva till den som ber. Bevara oss från att misströsta. Tack för att du vårdar och styrker vår tro. Och nu kommer vi till dig med bön om tillförsikt och tillit. I dina händer lägger vi alla de som på olika sätt hungrar och törstar efter andlighet, längtar efter tro. I dina händer lägger vi alla de som tappat sin tro eller kanske är rädda för att förlora den. De som blir förföljda i vår värld, kanske också i vårt land, för sin tros skull. Vi ber för dem som inte kan eller vill tro. Herre, hjälp alla människor att se spåren efter dig. Vi ber för alla de som har tappat tron på sig själva. Tappat tron på världens framtid. I dina händer lägger vi också vår kyrka. Ge henne öppenhet för de sökande. Vi vill också lägga oss själva, var och en, i dina händer och be för vår egen tro. Lovad vare du som kämpar trons kamp med oss och som för oss en gång till seger. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi fortsätter att be, och då ber vi den bön som Jesus lärt oss. Vår Fader,
du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.